Hej och välkomna till ännu en video på kanalen. Alltså jag vet att det var så länge sedan. Men ja, jag ska berätta vad jag har haft för mig. Jag hoppas allt är bra med er, för med mig är det bra. Just nu så ska jag sitta och äta min yoghurt med banan. Eftersom att jag har varit på gymmet och det är bra att äta sånt när man har varit på gymmet. Vad jag ska säga nu då? I dagens video så tänkte jag att jag tänkte bara prata lite mer er om vad jag har gjort under den här perioden. Jag har inte varit aktiv på YouTube. Och även så är det ett samarbete med Chiquelle. Som ni kommer få se några plagg av. Och ja, en av de plaggen är den här polotröjan. Väldigt fin, beige. Men jag visar er mer sen. Så, vad har jag haft för mig då? Ja. Bra fråga. Det var mycket i skolan den sista perioden. Sen har jag typ inte ens haft tid för mig själv. För att det har varit så mycket typ. I december så åkte jag till Teneriffa. Och jag vloggade faktiskt ingenting där. Men det var skönt. Jag var där en vecka. Jag fick ju bara... Jag var där en vecka, jag tog det lugnt. Såna grejer, solade och badade. Det var faktiskt ganska varmt där. Det var fett skönt att komma hem från sån här jobbig miljö typ. Och det är ju ett nytt år. 2020. Jag vet inte vad jag tycker om det. Men alltså jag kan ju inte säga att jag hade ett dåligt 2019. Men ett år kan alltid bli bättre. Nej men alltså, det handlar mycket det handlar mycket om hur man vill ha det. Alltså om man vill vara lycklig så är man lycklig, förstår du. Om man vill vara ledsen så är man ledsen. Och jag vill alltid vara glad, så jag försöker alltid göra det bästa av situationerna. Vilket är bra. Den 2 januari så skaffade jag en hund, eller jag köpte en hund. Det är en ras som heter American Bully. Och ja, de blir ganska starka. Och han sover just nu, men jag lovar att visa han efter. Alltså han ligger ju där, jag vet inte om ni ser, där. Och sover. Men ni ska få se mer på han när han har vaknat igen. Alltså han är så gullig. Alltså jag är typ kär i han. Han heter Boss. Och han har blåa ögon, blågröna, som hans mamma. Det är typ det. Och sen, vet du vad som har hänt? Jag har laddat ner TikTok. Alltså först var jag typ så här, jag vet, var osäker på det. Jag tänkte så här, men alltså, är det inte typ en sån app som alla skämmer ut sig på? Alltså jo, det är lite så faktiskt. Men alltså, jag tycker typ att det är kul. Alltså när man väl har börjat så blir man beroende. Jag är typ jätteberoende nu. Jag skaffade det typ en månad sedan. Och alltså jag trodde inte att det skulle vara så här kul. Alltså jag trodde att jag skulle tröttna eller någonting, men gjorde jag inte. Alltså det är lite konstigt är det ju. Men alltså jag tycker typ att det är bättre än Instagram. Alltså det är ju tråkigt att säga, men det är sant. Planerna inför 2020. Vad är det? Satsa högt i skolan. Gå ut med höga betyg. Träna mycket. Jag tränar ju ganska mycket nu också, men alltså det handlar mycket om att ha tid. Eftersom att jag nu har skaffat en hund, så har man knappt tid till någonting. Man har typ knappt tid till att duscha liksom. Jag måste ju gå ut med honom på natten. Jag får ingen sömn. Du vet när jag kommer till skolan, det ser ut där. Alltså jag kan knappt hålla mina ögon öppna liksom.
Så det är ju ganska mycket ansvar att ha en hund. Och ja, men jag får hjälpa min familj, men alltså, ja, det är mycket ansvar. Jag får inte sova på natten. Alltså han är typ en uggla, han sover på dagen. Ni ser ju. Men han sover inte på natten. När han är valp så är det väldigt viktigt för han att sova. Eftersom att det handlar mycket om deras utveckling. Så jag kan ju inte tvinga han att inte sova liksom. Det är ju synd. Ja, det är så. Men nu så tänkte jag äta upp min yoghurt här. Jag har inte så mycket kvar. Och sen tänkte jag visa upp de snygga plaggen från Chiquelle. Alltså den här tröjan är en stor favorit hos mig. Det är sån här polokrage. Också ribbat. Jag brukar ha den så här. Skönt. Helt svart. Fin. Och det bästa med den här tröjan är den har slits. Så den täcker liksom rumpan. Så man behöver inte tänka på hur den ser ut. Vilket är fett nice, tycker jag. Och sen är det typ längre ner till. Här börjar mina byxor. Den slutar lite ner till. Och så är den här bak längre. Så att den täcker hela rumpan. Och jag tycker sånt är fint. Och jag brukar, jag har liksom använt den här tröjan innan. Och då tog jag ett skärp i midjan så. Så man får mer former. Det tycker jag också är fint ifall man vill vara extra snygg. Men annars är den jätteskön till vardags. Och sen kan man fiffa upp den till fest. Som jag gjorde med skärpet. Alltså man behöver inte göra så mycket. Enkel och ändå fin. Den här tyckte jag väldigt mycket om. Eftersom att den hade sån här krage. Jag tror det är krage. Och en sån här V-urringning tycker jag är fint. Även att den är vit. Ribbad. Lite längre i armarna. Inte kortärmad men inte långärmad heller. Och jag tyckte bara att den var fin. Alltså, man skulle kunna ha den till vardags. Men ändå till typ något större. Om man typ sätter på sig kavaj över. Men jag gillar den. Och i varje plagg som jag visar upp er har jag extra små. Nästa plagg är detta. Eller denna. Och den är röd. Väldigt fin. Sån här volangen vid armarna. Och vid midjan. Jag tycker det är fint. För det är lite så här. Det sticker ut i mängden. Och det tycker jag om. Inte som de andra tjejerna. Där det var mer typ standard. Alltså alla klär sig typ så. Men det här sticker mer ut. Tycker jag. Men jag tycker det var fin. Fin färg och pösig. Och sådär. Så det var allt för detta samarbete. 4 olika tröjor. Och de var jättefina allihopa. Min rabattkod är Nordin 1520. Jag skriver det stort här. Och så skriver jag även det länkat i beskrivningen. Så att ifall ni vill gå in på deras hemsida och handla. Så kan ni använda er av min rabattkod. Min rabattkod gäller på alla kläder förutom rea och sminkprodukter. Yes. Det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Ni får gärna kommentera vad ni vill se för video. Så ge mig videoförslag. Så att jag kan filma det ni vill se liksom. Hej! Är du trött? Jag ska pussas lite också. Susie? Nej. Han ska oftast ligga som en bebis. Och så ska han pussas också. Mm. Det här gillar man ju inte så jättemycket. Men... Är du fin kille? Ja, fin jag är. Så får ni ha det så bra. Så länge så ses vi snart igen.